Det kommer min familj. Av tradition anordnar familjen Ekdahl en julfest för teaterns personal nere på scenen. Min enda begåvning, det är att jag älskar den här lilla världen. Ja, mina vänner, nu är det dags. Allt kan ske. Allt är möjligt och sannolikt. Tid och rum existerar icke. På en obetydlig verklighetsgrund spinner inbildningen ut och väver nya mönster. Man är gammal och man är barn på samma gång. Världen är en rövarkula. Den mörknar mot natt. Därför finns det anledning att vara lycklig. Därför är det nödvändigt och inte det minsta skamligt att glädja sig åt den lilla världen.